Då ska vi ta oss an ett ganska stort sjok här av teorier som handlar om sociologiska orsaker bakom brottslighet. Eller samhälleliga orsaker bakom brottslighet. Vi har ju hittills, om man nu följer någon form av ordning här i min spellista vad gäller krimteorier, så har vi tittat på den klassiska skolans idébildning som på något sätt handlar om att människan är fri att göra egna val. Vi väljer att begå brott. Till skillnad mot det vi egentligen kanske absolut först här började med, spiritualismen. Alltså att människan är besatt av ondska och onda andar. Men det har vi egentligen släppt sedan länge. Tanken om att människor på något sätt drivs av en inre egoism och hedonism, likt de tankar som Beccaria och Bentham hade i den klassiska skolan, de lever absolut kvar, och det finns mycket krimvetenskap idag som handlar om just den inre drivkraften och att människan faktiskt är fri att göra egna val. Så det har vi tittat på, och sen så pratade vi lite grann om de så kallade kontrollteorierna, mest för att jag ville visa för att ni ska ha den grunden när vi nu pratar om de här, för att jag kommer lyfta kontrollteorierna som brottsavhållande eller brottsförebyggande åtgärder inom de sociologiska teorierna. Så om man inte har tittat på de här kontrollteorierna så kan man kanske må bra av att göra det först. Men nu som sagt så är vi då framme vid den del som handlar om de sociologiska orsakerna. Och vad man menar med det är, man menar inte, som vissa ibland tänker, att det bara, att det är samhällets fel. Eller jo, det kanske man menar, men man menar liksom inte att människan är oförmögen att fatta egna beslut. Utan inom de sociologiska teorierna så köper man nog egentligen den klassiska skolans grundtanke om att människan faktiskt kan fatta egna beslut. Vi är inte drivna av ondska och onda makter som gör att vi inte kan kontrollera oss själva. Man tänker nog också att de flesta människor inte på något sätt lider av någon slags... Alltså, alla människor som begår brott lider inte av en psykisk störning som gör att man inte kan ta ansvar för sitt agerande. Lite grann som de biologiska teorierna som vi ska prata om senare kommer in på, att människan styrs... Alltså våra möjligheter att fatta beslut påverkas av olika faktorer inom oss. Utan det som är kännetecknande för de sociologiska teorierna, det är att människan fattar beslut, men besluten är påverkade av saker som ligger utanför oss. Saker som ligger i samhället. Alltså samhälleliga faktorer som gör att vissa människor har svårare att fatta beslut om att inte begå brott. Och kanske också tvingas till beslut om att faktiskt begå brott. De sociologiska teorier som jag ska prata om här är Chicagoskolan, strain-teorin, subkulturteorin, gängteorin och stämplingsteorin. Och det blir då en del i min spellista här för varje av de här. Det som jag ändå kan säga redan nu är gemensamt för de här, det är att de på något sätt berör begreppet utanförskap. Alltså att en stor förklaring till varför människor begår brott är att man upplever ett utanförskap. Menar man inom den sociologiska teoribildningen. Men mer om det i varje enskild del.